Har du vet i dig allting för mig. Var inte rädd. Jag går bredvid dig. Nu är jag din. Och här kan jag för här vill jag stanna. Se på oss nu. Det är vi som är vår. Ser du den framtid som vi kommer på? För att jag älskar dig som du är, och jag vill ge dig allting jag har. Låt mig få bära dig när du är svag. För du betyder allting. Ja, jag så älskar dig så som du är. Och jag vill ge dig allting jag har. Så låt mig få bära dig när hoppet sviker. Var inte rädd. Jag går med dig. Vad du betyder för mig. En fantastisk sång. Jag tycker vi ger dig ett jättestort applåd. Jättefint var det. Välkomna hit allesammans. Agneta och Martin är väldigt glada att ni kan vara här idag tillsammans med dem och dela den här speciella stunden. Ni båda träffades hos era grannar. Och du Agneta, du hade ju köpt ett hus på landet 2011. Och där började du umgås då med de här trevliga grannarna. Och de var ju kompis med Martin. Och det kan vi väl berätta att Martin inte gjorde något större intryck på dig i början. Du hade varit singel en tid och så. Ni blev så småningom också vänner på Facebook. Och vid något tillfälle så bjöd du hem honom. Och ni småpratade om allt emellan himmel och jord. Du upptäckte då att Martin hade många bra värderingar vad gäller att leva livet och inte ta allt på största allvar. Och vid något tillfälle så berättade du Martin när du arbetade i Peru. Ett land förresten som Agneta gärna skulle vilja resa till. Och den berättelsen blir man ju väldigt nyfiken på för att du fick Agneta av skratt. Och ditt stora intresse, Martin, det är ju jakt.
Den upptar en stor del av din tid. Du har ett stort intresse för djurens väl och känner en stor kärlek för djur och natur. Så det här skulle man ju då kunna sammanfatta som så att du, Agneta, du fastnade för Martin någonstans emellan Peru och de svenska skogarna. Hon har lärt sig väldigt mycket genom dig. Om allt vad naturen har att ge och om djurens väl. Agneta har gått och köpt sig, eller du köpte då i alla fall några ankor. Och så har du också gått på naturbruksskola. Och lärt dig om uppfödning av får och betesdjur och odling av djurfoder. Sen har hon blivit medlem i Svenska Blå Stjärnan. Och där har hon lärt sig att mjölka kor och kastrera gris. Agneta, du är en sån stark tjej. Och Martin är så himla stolt över dig och allt du gör. Du inspirerar honom. Och du imponerar på honom hela tiden. Och han är så lycklig över att du finns i hans liv. Och han älskar verkligen dig. Martin, du ser på Agneta som ingen annan. Du låter henne leva. Och leva ut som hon aldrig har vågat. Eller har kunnat göra. Agneta har träffat mannen i sitt liv. Och hon kommer att leva resten av sitt liv med dig, Martin. Så att hon får förbli den lyckliga kvinna som hon har varit under de senaste 2,5 åren. Och att du, Martin, varje dag säger att du älskar henne. Det får henne att aldrig tvivla på din kärlek för henne. Ni vill ingå äktenskap med varandra. Äktenskapet bygger på kärlek och tillit. Och genom att ingå äktenskap så lovar ni att respektera och stötta varandra. Som makar är ni två självständiga individer som kan hämta styrka ur er gemenskap. Eftersom ni har förklarat att ni vill ingå äktenskap med varandra frågar jag nu. Vill du, Johan Martin Palm, ta denna Helga Agneta Gudrun Källgren till din äkta hälft att älska henne i nöd och lust? Ja. Vill du, Helga Agneta Gudrun Källgren, ta denna Johan Martin Palm till din äkta hälft att älska honom i nöd och lust? Jag förklarar det nu för äkta makar. Och när ni nu går ut i livet och åter till vardagen, så minns den vilja till gemenskap, den kärlek till varandra och den aktning för varandra som ni har känt i denna stund och som har lett. Låt mig önska er lycka och välgång i ert äktenskap och så avslutar jag lite kort. Kärleken kommer och kärleken går. Ingen kan tyda dess lagar. Men dig vill jag följa i vinter och vår och alla mina levnadsdagar. Mitt hjärta är ditt, ditt hjärta är mitt och aldrig jag lämnar dig åter. Min lycka är din lycka är min.